Först och främst, om ni har konstiga ljud i bakgrunden så är det min tvättmaskin. Den är lite berömd här på kanalen, men den råkar vara med ibland. Nummer två, det här är stuffpacket bowling pack. Eller bowling stuff, tror jag. Bowling night. Någonting med bowling i alla fall. Och jag förstår inte varför. Vem bad om bowling till Sims? Jag vet inte. Och jag vet att det här packet fick väldigt mycket kritik. För att folk var så här, men liksom, det finns så mycket vi vill ha. Varför får vi bowling av alla saker? Och jag var så här, ah, det finns fina grejer här i packet. Sen jag väl la ut dem här så insåg jag att det är typ fyra saker i det här packet som går an i ett vanligt hem. Så det var inte värt 100 spänn kanske. Vi ska titta på allting i alla fall. Men jag kommer faktiskt inte bygga dockhuset idag för att det är för lite grejer. Det är liksom typ fyra saker jag kan byta ut ens en gång. Så lite onödigt. Det finns två stycken färdiga rum som vi ska glo på. Men vi har också grejer här. Vi har tre olika typer av stolar. Två stycken stolstolar och en barstol. Ska jag också ta bort. Riddet. Den här finns i många roliga färger. Och de här är jätteanvändbara. Det är jättefina grejer. Vilket säkert är varför jag väl köpte den här konstiga packet. Cool barstol också. Och vi har den här väldigt fina soffan som funkar bra om man nu är en bowlinghall antar jag. Det är lite 50-tals inspirerat för att det ska vara det här bowlingkrisen. Jag tror det är 50-tal i alla fall. Eller 60. Jag vet inte. Jag kan inte här bra nog. Jag som kunde historia en gång i tiden. Soffbord. Vi har ett matbord som faktiskt är väldigt fint. Vi har här en väggdekoration med massa olika bowlingtroféer. Bara med olika hyllfärger. En ganska cool byrålåda. Vi har ett väldigt fint litet bord som jag ofta använder som nattduksbord. Vi har en tv-möbel tror jag att vi kan kalla det här för. Och en bar. Som också är väldigt fin, men den passar förstås bäst in på kommersiella ställen. I och med att det är liksom en riktig bar sådär. Vi har en tavla som har lite olika färger. Och ett par olika motiv. Och vi har här en liten väggdekal. Som finns i olika former och färger som man kan mixa och matcha dem. Vilket är praktiskt. Vi har en stor skylt här om man nu ska bygga bowlinghall. En klocka som jag alltid klagar över att vi behöver fler klockor i det här spelet. Så att den här är faktiskt uppskattad av mig måste jag säga. Men jag skulle vilja ha mer bara basic klockor faktiskt. En vägglampa. Väldigt simpel, enkel. Också väldigt användbar. Lite mer retrolampor till sin bowlinghall. Två taklampor. Samma färger på båda två. Också användbar för det mesta. Särskilt i liksom vardagsrum och kök. En fin liten lampa att ha på bord. Den här tycker jag är väldigt fin. Bowlingtroféer. Olika färger återigen. Och sen har vi lite bowlinggrejor. Förstås. Bollar ligger på olika ställen. Jag gissar att de använder sig för alfakanaler för att få det här att hända. Och jag vet inte ifall den ena har gameplay på sig, den andra inte. Jag vet inte vad skillnaden är. Men ja, de ligger på olika ställen, vilket kanske är lite bra om man nu ska ha många, vad heter det? Många sådana bowlingklot ställ. Jag vet inte vad det heter ens en gång. Vi har hyllor här som ni ser både kan användas för andra saker och också för verkligen bowlingskor. Så jag tror att den där finns bara för att man ska kunna göra egna saker med den. En avskiljare med bowlingklot. Nej. Vad heter de? Bowlingkäglor. Som liksom skärs ut. Jag vet inte om det är lampor där i. Kanske. Jag tror att det är lite ljus för att det ser ut som att det lyser lite grann. Faktiskt. Så det kanske är lite lampaktigt där i. Jag vet inte. Vi har en skylt. Oj, hoppsanisan, det var helt fel. En matta. Mattan är faktiskt väldigt användbar också. För mattor är svåra att använda i det här spelet tycker jag väldigt ofta. Vi har en bowlingkägla som jag inte kan fixa med. Jag har en trofé. Eller ja, man kan se det som en kokosnöt också om man vill göra det. En bowlingbana. Och that's it. Det är liksom de items vi har i det här spelet. Eller det här packet rättare sagt, förlåt. Men om det är någonting som jag tycker väldigt mycket om här, utöver de här typ ja, fåtöljerna och grejerna. De här hemmamöblerna tycker jag faktiskt är väldigt fina, men jag har inte använt dem själv riktigt.
De här stenväggarna, magiska, perfekt för mig som gillar att, som ni vet, bygga slott. Jag behöver de här. Så det var också så här, man såg den här och insåg att jag vill höver. Vill höver. Men jag måste också säga att det finns väldigt mycket fina Create a Sim-grejer här i, som klänningar och hår och grejer, som om man nu gillar att göra simmar, mycket värt. Och jag vill komma igång med videoserier där jag bygger simmar eller gör simmar. Vi får se om jag kommer igång med det. Jag har ett par stycken på min engelska kanal faktiskt. Vi har också den här panelväggen. Finns i fler färger än bara det här. Jag tror att det här är alla färger på stenväggen. Och vi har också det här golvet som finns i dessa färger. Så utöver det har vi de här rummen. Vi har ett rum här, en liten bar med sportbaraktigt alltså. Det är ett coolt litet rum. Och vi har denna bowlingbana. Så kan man ha det. Och det är liksom det när man kommer till Builder Mode, vilket jag tycker är synd, för att jag spelar för Builder Mode. Det är därför jag har det här spelet. Men då är också poängen att jag hade kanske inte behövt lägga ut 100 kronor på det här packet, för det kostade så mycket. 99 spänn för ett stuffpack. Är det värt det? Jag tycker nej. Om man nu anser att bowling kanske skulle vara en del av en spelupplevelse däremot, då kanske det är värt det. Men i efterhand kan jag tycka att jag har inte använt möblerna nog mycket för att det här ska vara värt pengarna som det kostade. Så my fault, men också för att jag är en hopplös samlare och vill samla allt. Men ja, jag skulle inte ha köpt det här egentligen. Jag borde vänta tills det var på rea. Så det är bowling pack. Bowling night, förlåt. Ni ser, det är så intressant så jag vet inte ens vad det heter. Det är bara inte ett pack för mig helt enkelt. Och det kanske passar jättebra för någon annan. Men jag tror att väldigt många i The Sims-communityt har nog känt att det kanske var ett lite onödigt pack, i och med att det nog var väldigt få som ville ha det här jämfört med mycket annat som communityt varit väldigt högljutt om, att det här kommer verkligen hjälpa vår spelupplevelse. Så jag vet inte varför det här kom upp riktigt. Kanske de bara tyckte det skulle vara riktigt kul att släppa eller någonting. Men nu finns det här i alla fall. Så that's it. Och förhoppningsvis ses vi nästa vecka, då vi går över ett nytt pack.